Lever vi i en bubbla också på kreditmarknaden och är det dags att tanka aktier i Viaplay? Ja, och blir det några smittoeffekter på krascherna i USA? Det är några av frågorna i dagens börslunch. Häng med, det här blir kul. Så är det, och vi hälsar varmt välkommen till studion till Anna-Karin Hempel, Alfred Berg. Kul att ha dig tillbaka. Och sen har vi en novis här i studion, Filip Sittner. Välkommen. Tack. Hela vägen från Norge. Det gäller ju för så vitt. Ja, det gäller det också. Ja. Väldigt kul att ha dig här. Mycket krediter, och jag tycker ditt intro där var ju lite grann, säger en del. Lite pessimistiskt. Lite pessimistiskt, ja. Men det är därför du såg så glad ut. Ska vi börja med det riktigt pessimistiska då? Jag och Gabriel har varit väldigt upphetsade här nu på morgonen över att vi har läst om problemen på First Brands i USA som har påverkat inte minst Jefferies. Den tror jag är ner 16% för deras exponering. UBS har också exponering, men Jefferies har ju handlats ner på börsen. Och vi har även fått om Lowell, säger man Lowell? Eller? Ja, Lovell säger vissa säger Lowell. Ja. Som också håller på med en omstrukturering. När ni ser de här rubrikerna, vad tänker ni på då? Är det liksom bolagsspecifikt eller är det symptom på någonting som kan bli värre? Ja, det är ju den stora frågan. Just Lovell menar många att det är bolagsspecifikt. First Brands har vi inte sett så mycket på. Det är en amerikansk aktör, inte aktiv här på den nordiska marknaden. Men det är intressant, men det är just First Brands är ju private debt. Det är lite skillnad mellan private debt å ena sidan och den nordiska obligationsmarknaden. Å andra sidan, mer transparens och mer standardiserat obligationsmarknaden än vad det är på private debt-marknaden. Men det är klart att allting går otippat, skulle jag säga, bra. Både aktiemarknaden och kreditmarknaden. Vi har ju tänkt länge så här, nu måste ju, det är krig och det är Trump och det är både det ena och det andra. Men det fortsätter att ticka upp över. Så vi får väl se. Och bubblan blåses stadigt större. Men, är det så? Nej, vi får se. Men jag tror, för att svara på First Brands också, för vi begynte ju att kolla på det. Om detta är liksom den triggern för att nå exploderar, då har det varit för enkel tillgång på skuld, och skulden är det för dåligt betalt i förhållande till den risk man har tagit. Men akkurat den, och då är det ju liksom autolån och leasing, är det där man vill se de första misslyholdene av en kollaps i ekonomin. Men det virker väldigt isolerat sett som en scam, att du har brukt samma collateral för olika lån, och det har liksom blivit det virker litt sånn avkoblet fra resten av verden, men hvilken påvirkning det har, og hvilke følgeeffekter det har for bolag som Jefferies, det vet man jo ikke før man ser noen offisielle rapporter eller noen kvartalstall. Men jeg tror ikke det er det som kommer til å smelle global økonomien. Men just där var det ju väldigt mycket off-balance sheet commitments också. Så det gäller ju för oss som förvaltare att göra vårt jobb ordentligt. Och faktiskt analysera talen och snacka med bolaget. Men är det fraud så är det ju svårt att skydda sig oavsett såklart. Men vi förvaltare har ett stort ansvar att göra ett ordentligt jobb på det vi investerar i. Lowell då, den andra med risk för fel uttalning. Har du någon reflektion där? Det är en debt collector i Tyskland väl? Nej, en engelsk. En engelsk, ja. Som faktiskt köpte delar av Intrums verksamhet i 2018 tror jag det var. Ja. Och Garfunkel och så. Ja, det var en merger i 2015. Men nej, det var en stor restrukturering i början på sommaren. Och nu gick det rykten igår, eller kom nyhet. Vi vet ju inte, det är inte bekräftat as far as I know, men att det ska vara att de har hyrt på restruktureringsrådgivare, så att det är en ny runda, mindre än, eller basically 4 månader efter den förra avslutades. Det är ett problem när du inte gör det riktigt första gången. Du kommer att se Intrum också i våren, sannsynligvis kanske måste komma tillbaka till marknaden och ta enda större haircut, så måste göra allt på nytt. För om du inte tar medicinen riktigt första gången, så må du ju komma tillbaka till doktorn hela tiden. Så det fungerar nog tydligvis inte för Lowell, och det är ju flera andra bolag som bara kick the can, gör som mini-rekonstruktion. Ja. Men det är ofta inte nog om du har ett förskärt balance sheet eller en balans som inte fungerar. Vi har haft den synpunkten uppe förut att Intrum gjorde för lite i sin väldigt kostsamma restruktureringsprocess. Nu pratar vi kreditsidan i båda fallen här. Om man är aktieägare i Intrum nu, då innebär det att du har en risk för nya negativ påverkan också på aktiesidan, eller? Ja, absolut. Ja.
Krediten står först i kön alltid. Ja. Sådär. Även om det vill ju inte aktieägarna alltid vara med på. Då. Vi har sett nog med sådana typer av exempel. Men sen råder det delade meningar om Intrum ska in i ny restrukturering eller inte. Vi har lite olika läger. Så det är inte alla som tror på den banan. Och sen finns det vissa som är övertygade om att det gjordes för lite första gången. Ja, men varför ta risken? Det är för att det finns stor uppsida när saker studsar. Absolut. Kraschade. Vi ska ju prata om Viaplay idag, tänkte jag. Vi fick ju gjort en riktig restrukturering. Det kommer vi snart. Men jag vill bara läsa några nyheter. En är ju att det potentiella fredsavtalet i Israel-Gaza verkar se mer och mer verkligt ut, vilket är glädjande. Öresund kom med rapport. Substansvärdet i utgången av Q3 ligger på 111 kronor aktie. Verisure var ner 1,5% efter uppgången igår. Ni var med och tecknade. Vi tecknade. Vi fick helt okej tilldelning. Det var väldigt över... 40 aktier eller? Nej. Vi är heldigvis institutionella så vi får lite mer. Men vi var ju inte någon cornerstone på någon måte. Vi köpte lite mer aktier da den öppnat igår. Jag fick det för så vidt förhållsvis billigt i retrospekt. Men vad vi gör idag vet jag faktiskt inte. Jag har hört på det. Ska vi nämna MTG också lite snabbt som har kapitalmarknadsdag idag där man höjde bland annat tillväxtmålen och meddelar att man kommer ha ett återköpsprogram. Den aktien är upp just nu 7%. Vi ska lyssna lite kort på vad Martin Hallström sa när han var i Börslunch för några veckor sedan om hur man tänkte inför kapitalmarknadsdagen. Vi ser ju väldigt stora förutsättningar för att de på egna meriter ska kunna växa vinsten väldigt bra de kommande åren. Och marknaden verkar ju inte riktigt vilja vara i gamingsektorn just nu. Men vi tror att de har en kapitalmarknadsdag i oktober. Och det tror jag kan bli en liten katalysator för att få upp intresset och visa på vad de har framöver. Ganska många som har pratat upp MTG inför kapitalmarknadsdagen. Felix Skoglund var där, Hallström. Så att det känns ju ändå inte som det var kanske totalt överraskande. Men hur som helst, MTG leder oss till det Viaplay. För de knoppade ju av Nent 2018 om jag inte minns fel, som sen blev Viaplay, som sen blev Crash and Burn och som sen blev en fantastisk resa. Vi pratar aldrig om Viaplay längre. Vi pratar aldrig om det och när jag såg den här kursuppdateringen på ett år, jag tog ut en längre graf, då såg man inte ens att den har gått upp, för den har gått ner så himla mycket. Ja. Man noterar inte. Ingen som pratar om det i princip. Upp 100% på ett halvår. Ja. Vi har brukt en del tid på Viaplay de siste 2 årene. Det var ju av en eller annen ukjent grunn, snakk om off-balance sheet commitment som vi snakket om, ikke sant? Det har jo disse forpliktelsene de har overfor rettighetseierne, om det er Formel 1 eller om det er Premier League, så er det jo, de hadde jo masse skuld som ikke nødvendigvis var på balanseräkningen. För att ingen förstod den, för att avtalen blev dyrare och dyrare för varje år väl? Ja, men det var ju så att under pandemin så satt ju alla hemma och tecknade Viaplay-abonnemang. Och så var ju annonsintäkterna var ju enorma, för det var den enda stället där folk kunde nå ut sitt publikum. Och så blev de ju väldigt aggressiva för ting gick bra. De skulle gå ut och ta hela Europa och de skulle laga massa egna content, egna filmer, egna serier. Och det blev lite stormanskala rätt och slett. Och drog på allt för mycket skuld. Och så av en eller annan grund aktiemarknaden önskade att prisa detta till 30-40 miljarder på det mesta. Och då det smalt för 2 år sedan, det var väl rätt för jul 2023, så var det väl priset till 30 miljarder rätt innan nyheten kom om att vi är lite fakt. Vi må konvertera en del gäld och vi må hämta in, var det 3 miljarder färska kronor? 4,5 tror jag det var totalt sett med konvertering av gäld. Och ganska populär också på kreditsidan, va? Många smarta kreditförvaltare satt med. Ja, och det här var ju vad folk tyckte var en IG-ratad, ett IG-ratat bolag. Förlåt? Då följer ju inte folk helt med. Det var många IG-fonder som satt i det här. Och sen så började det gå lite sämre och så började IG-fonderna sälja. Det var några high yield-fonder som plockade upp. Vi köpte lite när det började falla i kurs. Och sen kom ju den famösa profit warning där sommaren 23. Att oj, det här, ingen hade förstått någonting, men plötsligt bara, oj, det här ser inte alls bra. Och vdn fick gå på dagen, allt det där. Och så kom restruktureringen. Det var en riktig restrukturering, var det? Vi kanske tycker att den inte var så bra. Faktiskt. Nej, men IG-fonder
är ju inte, de är inte så bekanta med restruktureringar, för är det ett IG-bolag, alltså den bättre skalan på vad det gäller kreditvärdighet, de är inte vana vid restruktureringar. High yield-fonder, vi är ju restruktureringar, jag ska inte säga hela tiden för det är vi inte, men det är name of the game att det sker saker och att man måste vara i processer med banker och med emittenter. Så det vi fick lite känslan av, det var att rådgivarna och bankerna, de kom fram till en bra lösning som såg bra ut för dem. Aktieägarna ska ju drabbas hårdast, sån är det ju. Det är ju en vanlig kapitalstruktur, tankegång. Men så kom de till IG-fonden och bara, det här är vårt förslag, take it or leave it. Det var lite sån vi såg på det hela. Och IG-fonden bara, vänta, men vi är inte så vana vid det här. Ja. Och så blir man målad in i ett hörn och så blev det vad det blev. Sånn sett er jeg enig med deg. Det var en forferdelig restrukturering for kreditorene i obligasjonslånene. Men det var riktig for bolaget og ned skulden. Det var det jeg mener. Ja, det er ikke sånn der patch litt og så kick the can sånn Lowell eller potensielt Intrum kanskje har gjort. Men dette var en riktig sånn, nå rekapitaliserer vi. Vi får inn den gamle gründeren, han dansken Jørgen, til å Jørgen Lindemann. få selskapet, eller bolaget, så jeg må si bolaget her, for rett kjøl. Ikke sant? Han gjør alle de riktige tingene, kutter alle lossene. Og fantastiske for oss var jo at vi har jo nå ligget og plukket obligasjoner de siste 2 årene, så lågt som 50% av pålydene. Senest i sommer så kjøpte vi på 70%, nå har vi kjøpt hele veien opp til, nå handler den på 90%. Sånn at fortsatt så kan du gjøre ganske god deal i skulden, og vi har en del aksjer som har nå, vad var det grafen viste, doblet seg på 6 måneder, eller 3-doblet seg. Och det är fortsatt ett starkt aktiecase utifrån den lyckade rekonstrueringen. Nå skal ikke jeg gi sånn enkelt aksjecase for å gjemme oss ifra når... Utifrån kreditmarknadsperspektivet. Jeg tror det at når kreditten gir mening, så er det ofte lurt å se på aksjen også. Ja. Og de gjør mye riktige grep. Det de har gjort i somras med å kjøpe resten av Lente, frigjør en del kontantstrøm rett opp. Og de har også forhåndsbetalt en del av disse rettighetene, som gjør at cashflowen vil se helt annerledes ut, og de vil virkelig komme tilbake til en positiv overskudd i år. Market cap 6 milliarder, tjener kanskje 1 milliard om et år eller 2. Det er rett interessant i hvert fall å ta en ekstra titt på. Og jeg tror veldig mange svenske fonder, alle disse relativfondene til benchmark og alt mulig rart folk driver med, de hater Viaplay, for de har brent seg. Men da har de jo litt sånn, nei, jeg orker ikke kolla på det her. Helt til de må ta stilling til det. Når den kommer inn i indeks, og da må de ta stilling til det igjen. Så det er godt for oss som kan kjøpe det i forkant. Om det här fortsätter, vår erfarenhet är ju att det kommer ta om det fortsätter upp så kommer snart alla förvaltare vilja prata om det. På 30 miljarder vil alle snakke om det. Det er en 5-dobling fra i dag. Äger du krediten? Ja, och vi har också köpt. Och det har ju varit en fin resa. Som sagt, det är väl uppe plus minus 90 nu, procent av pari. Så det är en yield på 11-12%. Får vi se om den ska upp helt i pari då. Både krediter och aktier här, men när jag tittar i holdings så är det intressant att ni är dels 4:e eller 5:e största. Ni är ju relativt en av de största ägarna, men det är ett par jättar. Ja, du har disse 2 industrielle, Kanal Plus, også disse tjekkiske. PPF. Men stämmer det att du har sålt lite också? Det er helt riktig. Vi har etter hvert måttet tilpasse porteføljen litt. Ja. Så vi har vel rundt 3% av aksjefondet vårt i Viaplay. Og om den dobler seg, så skal ikke vi ha 6% av fondet i Viaplay. Det er en del av risikostyringen i fondet, egentlig. Så det er ikke det at vi mister troen. Jeg tror vi har redusert 5 millioner aksjer av 65 eller noe sånt. Så det er ikke noe sånn stor greie, men det er mer en porteføljetilpasning enn at vi ikke har troen på bolaget. Fair enough. Og det kommer fortsatt, altså ikke komme og skyte med om vi selger litt på stigende kurser, men det er for å anpasse porteføljen till den risikoen vi ønsker å ha det. Men sen är det är lite svårt att analysera det också, för att du har de här rättigheterna och dyra, hur mycket är de egentligen värda? Och så har du hela kundsidan, för det är ju piratstreaming är ju väldigt vanligt. Så de drabbas liksom från bägge håll med dyra rättigheter, kunder som inte vill betala för innehåll, för de kan få det gratis på illegalt sätt då, men oavsett. Och hur det ska utveckla sig framöver, det är lite svårt att räkna på det här och göra en ordentlig forecast. Jeg tror der også har de ganske bra, de får etter hvert bedre og bedre systemer for å låse opp sånn account sharing og den type ting, og piracy har det jo også vært mye fokus på, spesielt i Østeuropa rundt omkring. At man slår ned på sånne IP-sentre, altså sånne datasentre som ligger og tillater ulovlig streaming, så det er jo noe Premier League eller alltså rättighetseierne också fokuserar väldigt mycket på. Men det var väl något i Sverige nu för någon vecka sedan att det var någon utredning att det ska bli olovligt och växande frågor, helt klart.
För jag tror aktien gick ganska mycket på det för, om det var en vecka sedan eller två. Det kom en del utredning att nu ska det bli legalt och så får vi se hur man faktiskt ska tillämpa det då i praktiken. Stora problemet är att vi på EFN strömmar börs-tv helt gratis. Vi ska gå vidare och vi ska ha en liten grafbonanza för att visa hur stark kreditmarknaden är. En bubbla, sa vi väl. Det var inte någon som sa det. Vi kan börja med att titta på emissionsvolymerna. Det kommer gå lite raskt tempo här. 48 miljarder i september, men nästa är ju också intressant som visar på att vi är på väg mot ytterligare ett rekordår. Ganska diversifierat mellan olika industrier tycker jag ändå. Ja, När jag absolut. tittar på det här. Absolut. Fastigheter är ju kanske det som jag tycker är mest intressant. Sen kommer en graf som visar på kreditspreadar. Här tycker jag vi stannar kvar ett litet tag. Att Norden håller sig på en högre nivå. Varför gör man det? Varför sticker Norden ut? Så har det egentligen alltid varit. Det är mindre bolag än vad du ser på den europeiska och amerikanska marknaden. Det är inte lika många som är publikt ratade, att du har en kreditrating. Och det är en mer illikvid marknad än vad den europeiska och amerikanska high yield-marknaden är. Så du får en likviditetspremium kan man säga genom att vara investerad i Norden versus internationellt. Så till en viss grad kvalitetsforskjell också. Man liker att sammanligna den nordiska high yield-spreader med en crossover eller en europeisk index. Men kvaliteten, eller mangel på kvalitet av det vi ser i Europa är helt crazy. I Norden, men det. Mens det du ser i Europa og USA er egentlig at kvaliteten på high yield har blivit bättre och bättre, alltså kreditkvaliteten. Och i Norge har vi fortfarande små bolag med mycket risk. Eller vad? I Norge, men speciellt Sverige, kommer det masse rare bolag. Konstiga. Veldig mye konstige greier. M&A compounders og alle andre uten kassafløde, uten assets, som bare låner opp masse gjeld, skuld. Dytter inn masse skuld. Du ser dividend recapitalization av riskkapitalbolag som ikke... De har ingen exit. Ok, vi så Bank Norwegian eller Nordax Bank gå tilbake på børs, ikke sant? Noba Bank aldri seg nå. Men exit for PE har vært, eller riskkapitalbolag har vært ganske tørt, og de har dumpet en del av den risken over i obligasjonsmarkedet. Väldigt intressant. Så der jeg mener det er en bøble, er jo primært i kanskje det svenske high yield-markedet. Svensk high yield Det er så mye skitt og grønt og sånne rare ting som kommer til markedet, som egentlig ikke har noen grunn til å ha gjeld på seg, skuld på sig. Håller du med? Det är många, om vi nu ska kalla det för funky dealar. Vi är väldigt... Det är mycket skit, som det heter på rätt svenska. vi i Alfred Berg, vi är konservativa. Det har varit över 150 dealar i år. Vi har varit med på kanske 20%. Det är mycket som inte passar vår investeringsfilosofi eller det vi vill se. Till exempel som DV Recap, det är en absolut no-go för oss. Vi vill inte låna pengar till bolag där faktiskt pengarna ska brukas till att gå upp till ägarna. Det ska vara en nordisk link. Det vill vi se. Det är mycket av det som kommer nu som inte har en naturlig nordisk link. På grund av att marknaden är så het så är det här möjligt, eller? Ja. Jag tror det. Och det har kommit så mycket pengar in i fonderna att de som inte är selektiva, och de största fonderna, de bara ligger och köper. Det är forced buyers, som det heter på gott engelska. Att fordi du får så mycket kuponger och du får så mycket inflöde i fonderna, så må du köpa ting. Och hvis du har ett nordisk avgränsat mandat så må du köpa de nordiska deal. Men marknaden har ju varit så, det är ju så otroligt stark marknad. I princip alla tillgångar just. Det här är enormt. Vad är det som skulle kunna få den här liksom bägaren att rinna över om det nu är en, som du antyder, en bubbla? Det vill ju vara en bölge av misslighold, egentligen. Vad sa du? En bölge av? En våg av default rates, Okay. alltså fallissemang. Okay. Altså, om du kommer upp, ofte så ligger de bare fiktivt, for som hun sa, det er jo ikke noe likviditet i veldig mange av disse litt mer spekulative obligasjonslånene, så det er en buy to hold, buy to maturity, eller hold to maturity kind of marknad. Men et år før forfall, altså før obligasjonen forfaller, så blir den ofte refinansiert. Men det er når de refinansieringen ikke går, at folk faktisk... Men så länge folk har cash så kommer de til å ville rulle videre. Vi blir litt forvånet over hvilke nivåer folk ønsker å rulle på. Det virker ikke som man får betalt alls av de nye dealene som kommer. Og flere av de har handlet ned, og ganske interessant å se faktisk. Siste vekkan så har man ikke sånn som IPO-markedet, hvor det er opp 20%, men det faller 1% eller 2% første dagen på obligasjonsmarkedet. Og det er litt
Och intressant. det är egentligen stora eurodealar. Så dynamiken på high yield-marknaden har ändrats lite nu skulle jag säga. För det är väldigt mycket internationellt kapital och de dealar som görs är många internationella tillrättaläggare till exempel. Men internationellt kapital som kommer hit till Norden Ja, alltså? till Norden. Ja, så statistik från Pareto från början på september menar att det är 68% som är non-Nordic investerarbas. Financial Times skrev en uppmärksammad artikel om just det här, att det flödar in utländskt kapital till Ja. oss. Varför? Du får ju bättre betalt i nordisk high yield, som vi såg på grafen här tidigare. Och det finns mycket att välja på. Men det är inte för att det är ett laglöst land, för att det är lägre dokumentationskrav? Men jag får ändå lite känsla, när vi tittar på aktiemarknaden, om man tittar på IPO-erna som vi är inne på, så är ändå snacket varit de senaste åren som det har varit svårt med IPO-er, så är det ganska hög kvalitet på de bolag som börsintroduceras. Men här känns det som att du sa mycket skit. Ja, det är mycket skit. Det är ett gott poäng. Alltså, det vill du jo se, de første bolagene som kommer på børs er jo ofte de beste. For det er modent. Altså, Nordic har vel snakket om å ta Noba Bank på børs i flere år, men Ja. da var det lege. Very sure nu som Ja. ändå finns. Og det kommer sikkert å fortsette, men Ja. så IPO-marknaden har jo tydeligvis blitt åpnet, og så får man jo se hva som kommer av kvalitet fremover. Ja. High yield-markedet har vært oppe nå i flere år, Okay. og det blir jo sämre og sämre kvalitet i våre øyne. Så når du har sett på 150 dealer og tatt i 20% av dem, så har vi kanskje tatt i 2% av dem. Exakt. Jag hade brutit i programmet om jag inte hade varit så upphetsad över Ja. det sista bolaget. För det är ju ett jättedåligt bolag som vi ska prata om. Även om ni har ägt Ellos som var en... Vi har varit underviktade retail-sektorn länge. Så nej, jag har inte varit med. Och jag och Jesper är gamla nog att minnas Ellos-katalogen. Men sen kom internet och allt blev retarderat. Var det ett ord du använde tidigare? Jag försöker lära mig norska här. Ja, Det blev väldigt dåligt för Nordic Capital som ägde... For Nordic Capital ble det ganske dårlig til Ja. slutt, ja. De solgte jo Ellos til en belgisk gruppe som het FNG, som hadde fysiske butikker, og de ønsket å bruke Ellos sin online-plattform til å vokse internasjonalt. Men sen så kom pandemien, og så gikk FNGs fysiske butikker konkurs, og så hadde Nordic Capital gitt et aksjonærlån, Ja. nei, en selgekreditt til FNG, så de tok Ellos tilbake i sitt eierskap 2021 eller noe sånt. Men FNG hadde jo finansiert dette med et obligasjonslån lenger ned i strukturen. Og det obligasjonslånet handlet jo ned også etter hvert som Ellos hadde jo samme, de hadde jo en kjempeboost i pandemien, for folk satt hjemme og handlet det. Og så gikk det jo litt galt, litt for høyt varelager og litt dårlig forselging i 22, når rentene steg og folk holdt litt mer på pengene sine. Sen så var det vel i fjor somras, så skulle det obligasjonslånet refinansieres. Og så kom det et triks, den ble faktisk refinansiert, de stengte bøkene og de ga tildeling. Og så kom de midt på sommeren og spurte om ikke obligasjonseierne kunne lempe litt for vilkårene, for de ønsket ikke å putte inn den egenkapitalen de først hadde sagt at de skulle. Det er rett kult, etter at du har refinansiert. Ja. Så den nye obligasjonen ble kansellert, og så ble det gamle obligasjonen da gikk til default. Og sen så kjøpte vi en god del obligasjoner på underkurs, for det er mange da som, når sånne ting skjer, så Ja. de større fondene som har 200 posisjoner, de bare orker ikke forholde seg til det, vil ikke gjøre det. Men vi har jo et litt mer aktivistisk kredittfond, og så har vi det store kredittfondet som sammen kan poole inn og være litt aktivister sammen med andre folk vi kjenner. Så Du har väl lite lang ont om historie tid. kort. Ja, lång historia kort. Nå har vi tatt over eierskapet. Ja. Nordic Capital er ute. Og vi skal jo ikke sitte som et obligasjonsfond, selv om vi har et opportunistisk obligasjonsfond også som eier der, så skal vi jo ikke sitte evig. Så svenske småsparere kan glede seg til oss, kanskje komme på børs en gang neste 69 månedene. Ganska snart. Ellos. Nå er jo børsvinduet åpent til Ja. Ja. Vill du bolaget går hur bra som helst. Det er det som er kult. kort avslutande reflektion på det här fantastiska programmet? Är vi redan färdiga? Nej, men alltså, det finns mycket att oroa sig för. Om det är en bubbla vet inte. Vi förhåller oss, vi är fortsatt konservativa. Går inte helt längst upp på skalan. Spännande marknad, massa som sker. Du är inte tvungen att köpa allt som kommer. Det gäller att göra arbetet som förvaltare. Amen. Famous last words. Nei, men det er riktig. Det är riktigt. Ja, Väldigt trevligt att ha er med båda två, Anna-Karin Hempel och Philip Sissner. Takk for at vi fikk komme. Don't be a stranger, kom snart tillbaka. Det gäller också er som tittar, exempelvis imorgon 11.45.
Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.